Viggar till F17. Rutten gick mellan efter att de Bråvalla och F17 Kallinge. Men idag så blir det två rutter, 40 minuter. Där vi ska delträna vissa procedurer. Och vi kan ju, den här känner ni till. Att vi tänker på lite vad vi säger och håller den god ton. Så, nu har lite förklaringar här. Jag drar igenom det här. Vi har en grupp idag som kommer köra lite softare stick. Och den håller stick i idag. Och meningen är att alla, man kan ju flyga här lite dynamiskt efter vad man har för nivå i grupperna eller vad man har för teknik som fungerar. Det är inte alltid vi har SRS som funkar heller. Och då är det ju diskorden som gäller. Så det är ju inget konstigt. Och målet är att alla ska göra ett flygpass idag och komma med i gemenskapen. För oss som vill ha lite tuffare utmaningar och det, så är det så här som jag har tänkt mig idag. Att nummer 1 leder gruppen, är gruppchef. Och nummer 6 och 12 då, för 1 och 7 är ledare i grupperna om 6 flygplan. Och nummer 6 och 12 är ställföreträdare och beredd ledargruppen och fylla ledig position om tekniska problem uppstår. Det finns även en sekundär uppgift. Man kan screenshotta lite och dokumentera lite om man vill. Och posta det sen i screenshots och bilder i Discord. Och vi kommer att flyga i något öppen formering. Och det menar vi med då att vi flyger formerat, men vi har möjlighet till det större avståndet mellan flygplanen. Och formerat är 5-20 meter mellan flygplanen och öppet är 20-200 meter. Och det kommer att bli en omformering till långflank vänster med 6 flygplan. Och det är bara en notering till höger här i ungefär vad det blir i avstånd. Vi flyger inte så ofta med 6 flygplan. Så att det kan ju vara en tanke för ettan här hur man ska lägga gruppen när man kommer in vinkelrätt mot banan. Det vi kommer att träna på idag, det är ju då gruppstarter som vanligt. Med som två, jag hade tänkt starta på grundmotorn, men det funkade i mellandagarna någon gång. Tyckte att man kunde göra det, men jag tror det känns lite okontrollerat att göra det här med grupper. För att det är lätt att man blir hängandes och inte accelererar någonting på efter bankanten. Så att vi startar med zon 2 och använder EBK endast vid starten. Och vi stöttar med den vid behov. Gruppstarten är startintervall 2 sekunder. Och det är 2 sekunders intervaller. Start med ordning flygplan 1 och 6. Och 2 och 3. Och 4 och 5. Och i blå 7 är det då som gör det då. Så blir det startordning 7 och 12. 2 och 3 och 8 och 9. När vi kommer då till Sochi, som är där vi ska landa och tanka. Där bryter vi vinkelrätt innan banan. Så det är egentligen ett flygdagsbrytare och det är högre procedurer som gäller idag. Så alla ska brutet innan bankanten. Så vi bryter på en position kan man säga om man följer sin etta runt i varvet. 90-13, där kommer vi bryta på tröskeln. Vi kommer titta på de här bilderna sen. Och där gäller det också höga varv. Och vi kommer att landa med separation i grupperna. Men hela grupperna, vi kommer träna på att få ner grupperna snabbt. Och inte sprida oss för mycket över plats heller då. Det var lite sådana kommentarer som vi ville träna på också tidigare. Farthållning och manövrering. Flygplan 1 och 7, det är Mach 0,55 som gäller där. Och vill man flyga lite fortare eller någonting så kan man ju tanka lite fart med gruppen. Och tanken med det är att om möjligt så ska förarna i gruppen kunna hålla sina positioner utan att behöva använda EBK onödigt mycket. Utan man kan ta lite tid på sig och flyga in i sin position igen. Kanske med 100% om ettan. Så det är lite utmaningar för ettorna också. EBK, ja, endast vid starten släcks snarast möjligt. Vi har gott om bränsle och vi kommer dessutom att ha en mellanlandning så att det finns
om det är så att man skulle behöva. Vi kommer ha mindre marginaler längre fram. Så. Kommunikation då. Det är SRS Radio för de som grupper som vill det. Och den vill jag gärna ha mellan grupperna också, så att vi har lite, att gruppcheferna har lite koll på vart vi är någonstans. Och går man in över ett basområde, då skiftar man till den basen och så kommer man tillbaka på kontrollen. Så. Om man vill göra en extra tur. Det är möjligt att göra det mellan brytpunkterna idag. Och när vi sänder mellan divisioner och grupper, så använder vi divisionsfärg och taktiskt nummer. Precis som jag skriver här då, blå 1 anmälan 2 och 3, gul 7 anmälan 8 och 9 och så vidare. Sen anmäler gruppchefen in till kontrollen med flontiljes namn, Viktor 42 med 6 till exempel. Jag vet inte om vi har något torn idag. Jag har utgått från att vi inte har det, men vi kan återkomma till det så får vi se. Här är rutten och vi kommer flyga inom den svarta rutan till vänster. Det är vårt område idag. Vi har ingen vind, temperatur 15 grader och målbas 500-600 meter ungefär. Sikten är bra, men det är is och risk för regn. Och överst till höger kan vi se den första extra turen. Den står på förarkorten också, vi kommer till det. Och den röda linjerna här, det är ju tänkbar rutt. Man kan följa kusten över här. Men går ni in över Sekumi så är det ju bra om ni vill göra något vackert där. Till exempel att ni skiftar till basfrekvens. Så det är lite träning för radion också för de som vill, grupper som vill träna. Att man hänger med. Här är då formeringen vi ska hålla när vi flyger. Och då kan vi titta här, det här är tänkbara referenser i gruppen och hur gruppmedlemmarna är placerade. Så ettan och sexan där, det är de som startar först. Sen kommer tvåan och trean och flyger in. Och fyran och femman. Och när vi svänger då bilden till vänster, där kan man ju se att ettan ligger lite under, eller sexan ligger lite under ettan. Och vi har koll på ettans vingar, så vi ser det när den börjar att svänga lite mjukt och fint. Bilden till höger, det kan vara ungefär hur det ser ut ifrån cockpit när man tittar. Och framförvarande flygplan där. Så här ser det ut på baserna. Jag har reservflygplan idag på 9013. De har hela navigeringen. Alternativt så kan man ju ta om sitt flygplan eller så där. Och så har vi reservflygplan även på Sochi. Så att den har halva navigeringen. Den har en resterande navigering då, från 9007 till 9013 som vi ska landa på sen då. Startordningen blå 1, gul 1, röd 1, blå 7. Så vidare. Nästa. Här har vi startprocedur och landningsprocedur på 9013 Kobeletti. Vi startar upp, samlar ut mot kusten över Kolmården och sen så går vi tillbaka mot Kobeletti med samlad grupp. Och sen när vi kommer hem 9013 här, då bryter alltså ettan på innan bantröskeln. Och det är högerprocedur här också. Så att tanken är ju att alla ska kunna underbryta innan banan är slut eller sådär. Vad för starten? Gjorde de det i verkligheten att ettan och sexan startade först? Ja, det är oklart när man tittar på filmen här så ser det ut som att ettan startar sist. Men jag vet inte om det är ett klippfel eller om det är... Jag är inte framme riktigt med researchen här, men jag tänkte att vi väntar inte på det, utan vi börjar träna, tänkte jag. Så jag tänkte att ettan och sexan startar först idag. Hur exakt hur det var i verkligheten? Men det kanske är tänkbart om han hade minst bränsle att han släppte gruppen först och de samlade. Ingen aning. Nej, det tror jag definitivt inte. Nej.
Men frågan är helt enkelt vem som flyger var. Och det här trasslar ju till det ordentligt, så att säga. Vad då menar du? Ja, det var bättre att till exempel jag som är tvåa startar rote tvåa till ettan. Trean och fyran startar efter på sin plats. Och sen femman och sexan glider in efter, så att säga. Nu är det väldigt skiftande här. Man samlar liksom alltid på yttersväng, va? Vi ska se här. Alltså, generellt när man flyger pyramid som det är i den där, så är det ju fyran som ligger på sexans plats. Så fyran ligger på kolonn på ettan och sen är femman och sexan längst ut på flankerna. Jag har gått på den här lappen, det där som finns att spåra på, och sen även kommentarerna hur som Pudas flagg som nummer tre på höger sida. Till exempel där. Så det här, så är så här jag har placerat flygplanen idag. Men det kan man ju ta reda på kanske mer exakt. Men vad ser du startordningen här, menar du? Nej, startordningen ser jag inte här. Den har jag bara, alltså den har jag ingen aning om egentligen. Man ser en fyrgrupp och man ser ett plan, och på sättet ser man till exempel inte. Han är det är han som filmar. Jo, men den ser du ju inte starta när man filmar från marken. De andra är filmade från marken på banan till exempel. Men det där är en parentes. Ja, det blir kul att prova din grej här. Ettan, sexan, tvåan, trean, fyran, femman. Det blir säkert jätte. Ja, vi kan ju flyga hur som helst. Jag bara undrade om det fanns någon bakgrund till det hela. Ja, det är den lappen i så fall där. Men, ja, men jag skulle försöka. Den visar ju inte starten. Den visar ju när. Nej, precis. Det är det som var reserverat sig egentligen. Men där. Nej, men vi kör. Det är fint gjort. Det. Vi får se om vi lyckas. Nu ska vi se då. Vi fortsätter där då. Nu ska vi se. Den där har vi inget torn. Det här där gäller bara tornet. Det är bara för att ha lite kontrollpunkter på hur. Här kan vi ju titta då. Så när man går över till långflank vänster med sex flygplan här. Då blir det ju så att fyran, sexan och femman och trean backar vänster. Så sexan och femman, de backar ju direkt, och fyran också, och släpper in trean till vänster om tvåan där. Så Uno, du kommer ligga rätt hela tiden där. Ja, det har jag valt. Ja, det jag har tänkt ut åt dig. Ja, nej då. Vi ska se, jag tycker jag har missat någon bild då. Men kanske inte. Lite på det med radion. Ska vi ligga som vi brukar på kanal 1, alltså Adam på respektive baser? Ja, så har jag tänkt. Om vi tittar här nu på färdplanen här. Så att om du, den första, om vi tittar, vi ska titta på förra kortet här. För här har jag ju skrivit en not till er. Jag vet inte om ni har sett den. När ni svänger tillbaka mot B1 som ligger vid Kobuleti. Då håller man kurs 70 grader till B2 då, som ligger över Kutaisi. Är 90 grader vänster. Där börjar ni banka vänster med gruppen, så kommer ni komma in över Kutaisi. Men där i så fall så bör ni ju skifta 90-13 och flytta över gruppen. På frekvensen. Ifrån kontrollen då. Är det för du pratar kontrollen. Kontrollen är ju normalt CSA2. Det är det som stör mig. Ja, alltså, precis. Det, inte, kanal 1 har jag skrivit där. Det är kanal 1, ja. Ja, just det. Mm. Mm. Är det inlagt så att alla kärror har samma CSA2? Jag vet det var, i början var det något problem med det, att det var olika frekvenser i olika grupper. Ja, men det var gruppfrekvensen va? Eller kanal 1? Nej, det var ett tag någon hade för sig att man skulle göra om radion i flygplanen. Ja, men det är borttaget. Det är borta. Ja. Ja, men jag kan ta flygledningen idag, så ni kan ni välja om ni vill köra kanal 1 ändå, eller om vi ska ta CSA2. Kör du trafikledning? Ja, jag kan ta det. Då tittar du på den där. Jag fixar det. Vi kan ta bort krysset på den sen. Där har du lite hålltider och hur de ska ligga på. Men om någon väljer och... Men jag tycker att vi byter, så att vi kör, istället för att skifta kanal 1 idag, så kör vi kontrollfrekvensen. Så det blir ju 90-13 CSA2 helt enkelt.
hela vägen eller tills... Ja, eller den är kanske samma dock alltid, va? Det gör inga... vilken basväljare man har. Jag har en liten känsla här. Eftersom vi nu ska flyga i en stor hög här, 6 stycken. Mm. Så kanske det blir lite för mycket lök på laxen att vi ska hålla på och skifta basväljare fram och tillbaka och kors och tärs här mellan olika ställen. Men det behöver du inte om du inte går över någon bas. Nej. Det är bara om ettan väljer att gå in över Sekumi här. Då får han flytta över gruppen till 99. Vi behöver inte ligga så nära varandra. Det är väl inte... Ja, ja. Okej. Okay. Det löser nu sig. Men hur ska vi göra? Vill vi ligga på... Ni startar på Adam och sen skiftar ni över till CSA2 och kontaktar mig där. Och sen får ni flyga i egen navigering. Jag ger trafikinformation. Så när vi kommer till Kobolett... Du ändå 500 i molnbas och ni ligger under TMA hela tiden, så det är okontrollerat. Mm. Men Elias, det är vi ju inte om vi flyger in över flygplatserna. Ja, men de får ju vara stängda. Om det är så många. Ja, men det är ett bra svar då. Att det är stängt på flygplatserna. Annars blir det skifta där också. Jag tänker just på Sekumi då i alla fall. Vill ni in och landa på Sochi kan man ju öppna tornet där ju. Men om man nu kan tänka sig verkligheten här. När de startade på Bråvalla och så flög de in över Malmslätt. Då gick de ju över på kanalraden Malmslätt. Vi kommer här, va. Och sen gick de över till nästa och så vidare och sånt där. Det tänker jag, det kommer ju sen om ni ska göra hela flygningen, så ska jag vara flygledare då, så kommer ni ju få, då tar vi ju gamla Stockholm 129-45 på den manuella. Alltså när ni är på väg till exempel. I och med att vi inte gör någonting annat än att flyga idag, så får man ju ha det som lite utmaning det här med. Ja. Ja, jag har lite dålig, i och med att jag är så dålig så tror jag inte alla är så väldigt mycket bättre än jag. Men vi får väl se var vi hamnar, vilken frekvens. Mm. Vi ligger väl antagligen på Discord. Jag tänkte ju så att om man lämnar, när man är färdig över plats eller basen, så går man här på kanal 1. Och är det någon som går in över 90, över Sekumi, då flyttar man över gruppen och går ner på Sekumi på 09 Adam. Och sen när man är klar där så kommer man in på kanal 1 igen. Det får ju, jag vet inte, Elias kan ju inte sköta allt hur folk rör sig idag kanske. Men vill du ha alla på CSR2 så är det okej. Okay. Jag tänker det. Ta CSR2 som vi brukar ha kanal 1 just idag. Men då är det viktigt här nu med att när grupperna pratar inbördes eller sådär då. Att man, divisionsfärg och taktiskt nummer. Jag kommer att försöka hålla både 13 och 07 öppet. Men skippar nog Sekumi. Jag tror att tanken inte är att landa där antar jag. Det är mer om man vill göra någon sväng. Det är fritt valt extra turer på vägen upp mot kusten. Ja. Elias, kommer du ligga på kanal 1 någonting? Är du kobran då eller? Nej. Det är bara kontroll idag. Kontrollen, ja. Mm. Så CSR2 är samma i alla flygplan då? Oavsett vilken bas. Det ska den ju vara då, den ligger ju i översta raden. Mm. Jag kan väl säga är inte så här. Det samma rad som Adam? Ja, CSR2, den följer ju basen. Basvägen. Ja, den gör ändå det, ja. Ja, det går ju inte om. Möjligtvis att det går mellan 13 och 14. Men vad är anledningen att vi ska hålla på med CSR2 idag? Är det inte bättre att vi ligger på kanal 1 som vi brukar? Adam, kanal 1, Adam. Det är liksom, det är lite beroende på hur verklighets... troget ni vill ha det, alltså på den här typen av flygning. Så det hör man ju även i videon som Packa har länkat till, ju att de snackar ju med tornet, och sen är det väl sköta kontrollen tror jag, och sen är det Stockholm kontroll, och sen är det Kalmar tornet och Ronneby tornet. Ja, då går ju de in över Kalmarsund där någonstans, så då är det väl 12 Adam. Exakt, så de har ju inte trafikinformation från Kåban eller något sånt just på den flygningen, utan det. De har ju till och med transpondern på någon. Jag röstar för att vi håller det enkelt ikväll. Då kör vi kanal 1 istället. Vi skippar CSR2. Mm. Det är kanal Adam på respektive bas. Och Kobolettio och Sochi kommer att vara bemannade efter förmåga. Ja. Och kanal 1 sen. Mm. Som vanligt. Perfekt. Alltså. Snyggt. Okej. Okay. Någon
Nu ska vi se. Är det någon som har någon fråga här förutom startordningen här? För den kan vi återkomma till nästa gång. Ja. Om du går till, ja, om du backar en bild eller framåt. Det står ju någonstans när vi ska starta, gå föregående bild på den där. Någonstans står det att vi ska passera B1 och fortsätta 070 tills vi har 90 grader. Kan du visa på den där kartan vad du menar egentligen? Jo, på förra kortet står det vid B1. När ni passerar B1 så håller ni för extra turen. Den första extra turen så är det kurs 70 grader tills B2 är 90 grader vänster. Då svänger man mot B2 som ligger mot Kutaisi. Då tittar vi här på kartan. Här. Vi startar här nere. Samlar gruppen. Här. Går in över B1 som ligger här. Det är ju inte helt logiskt. Det kan jag hålla med om. Men för att få den här, om man vill göra den, då ska du hålla 70 grader härifrån. Tills B2 som ligger här är 90 grader vänster. Då bankar du med gruppen och går in på kurs. Där. Ja, så det är 90 grader vänster, inte kurs 090 alltså? Nej. Nej, okej. Okay. Förra kortet här. Vid B1 håll kurs 70 grader. Tills B2 ligger eller är 90 grader vänster. Det ser helt fel angivet. Men då vänstersväng mot B1. Trasslar det inte till det att B1 och Bråvalla start är samma punkt? Ja, den ligger... Den växlar till B2 när man har startat. Nej. Okej. Okay. Jag har fixat så det gör den inte. Ja, ja, den ligger mitt det över. Det lyckades inte jag fixa. Jag undrade över det. Men vi kan... Malmstedt är alltså B3 då? Eller? Nej, B2. B2. Och B3, var ligger den om du visar på kartan? Den är Sochi. Den ligger mitt på banan. För det är en sån här... Det var bra att du sa det. Det är en sån här landing och refueling point. Det är en enda rak färdlinje alltså från Malmstedt upp till Sochi. Ja. Och det är på vägen hem, det är en massa brytpunkter istället. Ja, vi har tre brytpunkter upp hit till Sochi. Den landing och refueling point. Så den, antingen får ni göra om den till L-mål 90-07. För L-mål nu, LS och L-mål nu, det är 90-13. Jag kommer att lägga L2 på så jag får 1907 på L2 istället. Men annars lägger man om den till. Så det var bra att du tog upp den nu. Jag har en fråga. Vad sa ni? Moln var cirka 500 på ikväll. Vi ska bryta höger vid Sorsadle där. Vi bryter ju rakt in mot de här bergerna Sulevo och Mekadi. Men kan man sikta lite till vänster på flygplatsen så man får med sig hela gruppen in i utan att gå in i berget. Är det någon som har kollat? Men det är väl ingen fara om du bryter höger för de bergen ligger ju norr om. Ja, men du har berget till höger. I den svängen får du berget rakt framför nosen. Ser ni bilden nu? Ja. Det här, vi låtsas att det är Sochi vi kommer till. Ja. Det är inte helt synkat kan jag hålla med om, men det är så här vi gör varvet idag. Normalt sett så kommer vi flyga över basen. Kommer vi inte göra då. Om man tittar på bilden. Vi kommer göra så här. Ja, det är en bit bort till de där bergen. Då fattar jag. Det blir perfekt. Och inte peronsvängar bryter på det. Så verkar inte två. Titta så vackert det kommer bli här istället. Får du se. Ska vi ta det där också? Att när vi bröt inom attacken med stora förband. Då är det alltså 60 graders bankning. Utbrytning 2G och så håller man framförvarande i sikte så att säga. Men alltså, jaha, ni gör så. Jaha, okej. Okay. En sån där 270 graders brytning. Här är landningsklart. Nära varandra. Vad gör det? 50 är borta. En S31 också. Här är alltså ettan gjort landningsklart, tvåan landningsklart, trean landningsklart, fyran landningsklart. Haveri också.
Den där bilden till höger ligger lite efter. Så att... Han går ju långt förbi banländen här i detta läget. Det är sånt där fegvarv. Det är AFT som sysslar med sånt. Vi är tränade på det här. Så att jag kan hålla med om att vi har varit ganska bra till slutet. Det här är nog inte det sista. Någon som åker till en säkra stol också. Jajamän. Ja, men det tar ju, det nollar ju ut fegisgrejen från att ta det stora varmt. Nej, jag måste köra stora varm, men jag säkrar i alla fall inte stolen. Titta på separationen här. Eller är säker. Ja, det är bra separation. Är väldigt fint. Men gruppen följer ju ettan liksom, så löser ju det sig. Mm. Skillnaden då är att vi bryter ju på en punkt 2 kilometer ifrån banan. Ja. Ja, det var bra. Packesam, ska vi också kanske nämna var vi tar hjulen? Vad sa du? Precis. Vi hade ju en punkt där vi tog hjulen. Mm. Vi tog ju hjulen här, det är det jag menar med landningsklart flygplan. Då gör vi landningsklart flygplan här. Senast i banan den här var ställan, va? Har vi ju sagt. När vi har... Ja, just det. Det där är inte 3,6 grader eller 3 grader spraned. Det var lågt. Mm. Ja. Ska vi se. Måste vi säga också att i Sochi kan vi inte följa färdlinjen. Vi måste gå utåt vänster så vi får 330 grader in för det ska bli 90 grader tvärs banan. Titta här på bilden här. Här har vi allt. Det var en större bild här. Om du ska komma in i vinkelrätt ungefär så då ska man ha en kurs in på 320 grader. Och den här som ni ser på bilden här nu, det här brytet måste ju ske här ute någonstans. Det här är lite, det är en exempelbild där. Så härifrån så är det ju runt så här. Allihopa följer rättan runt och så landar vi. 330 ska det väl vara? Ja. Eller har jag räknat fel? Bana 24. Bana 06, då blir det 3. Då ska vi ha kransen på 330. När vi går in. Mm. Ja, ungefär där något. Det är väldigt svårt att se den där vinkeln när du kommer in på 400 meter där. Men det är väldigt lätt att landa på den andra banan i alla fall. Hur som helst så kommer en väldigt vacker attackview att titta på idag. Det kommer att avgöra rätt mycket vad vi ska träna mera på. Det var höga tankar. Någon som filmar? Gallo filmar säkert. Nej, men det kan nog bli snyggt. Någon grupp kommer säkert att få till det. Finns det extra kärre då om någon går ner? Ja. Att Patrikan är mer svettig efter briefingen än efter flygningen. Nej, jag är faktiskt beredd på lite där. Kan du stanna där på den bilden över den kartan? Ja. Vi ska ju landa så vi kommer in längs bana 07 där på slutet. Och den brytpunkten ligger ju 90 grader tvärs där. Vi får gå ut i havet först. Ja, vi måste ut så här. Och vi måste fortsätta förbi en bra bit och då är frågan om hur mycket är en bra bit? Jo, men alltså du tar ju din långflank här, sen går du in när du är klar med den. Eller här ute någonstans. Eller hur menar du? Jag bara tänker att det kan ju bli olika långt ut när vi är många grupper. Ja, vi startar med 4 minuters mellanrum. Det kan ju vara lite, det beror ju lite på med hur... Vi har ju TL ju. Ja, skulle behöva så vektorera om ni behöver mer separation. Det är ju faktiskt en bonus, för där har vi ju en hjälp idag. För det hade vi inte haft annars. Jag hade tänkt det 4 minuter med de här grupperna, men vi vet av facit hur det kan bli här uppe. När alla landar och tankar här. Lyssna på Elias så blir det bra. Mm. Men som ni pratar om nu, alltså det här när man gör en klassisk, även om det är höger här. Så kommer man ju då rakt in mot den banan man ska landa och så bryter man då 360 grader runt för landning så att säga. Va? Och då hade ju flottiljerna
såna alltså punkt Adam, va? Så man kom rakt in mot den banan man skulle landa. Så var det både på Säve och i Ängelholm och i Västerås och så vidare och sånt. Och ska man komma rakt in som det här gör fint här på den bilden och har långflankt väst, det här den höga bilden. Då måste man gå ut i havet, annars kommer man ju snett in, va? Mm. Då får man väl göra det. Ettan får tänka här lite då. Men så är det ju alltid när vi flyger uppdragen med. Eller? Ja, vi har inte någon punkt Adam där. Nej, vi har ju bara plats. Vi har ju bara en angivelse på LS vad banan är. Sen får vi men i verkligheten så hade vi då en punkt Adam. Mm. Till exempel Mastrand på F9. Grytskären på Ängelholm. Och jag vet, ni hade väl något uppe på Sotenäs också. Och så vidare och sånt där. Där man kom dammande in då. Med sin lång flank och sen bröt ut så att säga i en 360 graders sväng på landning. Där kan man ju, man får väl kolla på, ja som sagt nu har ni ju trafikledning idag, men annars kan man ju kolla på kurskransen och den där lilla gula. Försöka placera den i banriktningen då 060 eller 070 och hålla koll på avståndet. Så man får det lagom. Ja men det måste ju bryta snett också. Det går ju att bryta snett också, alltså komma in som det är på bilden, så kommer vi in halvtvärs och bryter. Det kan vi göra det, men om det ska vara som du har ritat på bilden, då måste vi ut i havet på en waypoint innan vi går in den där till höger. Ja. Men jag skiter vilket, jag kan gå med en på tvär och bryta också, det går lika bra det. Vill du vara riktigt kall kan du använda takt på skedesväljaren och sätta en sån här upptagningspunkt. Ja, nu ska vi inte trassla till det för att jag är gammal i det här. Utan... Jag kan inte göra som det. Nummer två även och följer ja, med ja, där. Ja, jag följer med där. Ja, jo. Ja, jag kommer åt att följa. Jag har lite synd och metall då. Som tittar på det här och undrar vad ska jag nu göra eftersom det inte ser ut så här. Ja, men vad kul, nu kör vi. Ja, visst. Ja. Vem var det? Vilken motorcykel. Ja. Några mer frågor? Väl genomförd briefing. Kan jag starta servern? Blå, chefen blå. Sparar du dig med 13 minuter till start? Ska vi starta på klocka också? Nej, du har en ungefärlig starttid. Vi får det. Ja, men ungefär 13 minuter, inga problem. Nej. Och vi startar gul, startar 18. Och Stellans gäng startar 22, va? Eller vad stod det? Jaha, det har jag inte uppmärksammat. När vill du ha blå sky i luft? 22. Ska vi ta sist av alla? Ja, ni startar sist då. Och så gör ni ett jättebra pass idag. Yes, det blir bra. Det är mycket enklare att gå ut och sänka båtar. Ja. Jag bara ångrar att jag ställde upp som jag. Nu får du bekänna färg här, Stellan. Vad heter servern då? Vanliga Nosig-servern. Vanliga Nosig? Nytt lösenord. Månaden. Jag har inte startat den än riktigt. Nej, vänta på att alla går ner i grupperna så startar jag. Nej, Uno, vi hade 16 plan i gruppstarten på julgranen. Det här är ju en buggis. Ja, ska vi se lite där. Ja. Mm-hmm. Vi ser om vi klarar oss från allt lagg idag. Ja. Här ska vi roligt. Jajamän. Det här ska bli spännande. Ni behöver inte svettas som jag gör. Nej. Ja, bra briefing, Packe. Ja, men det var bra. Ja, det blir inte så genomtänkt ibland. Man har det var ju fantastiskt. Lite tid när man jobbar också. Ja, men det var ju jättebra. Och det är många som bara vill liksom veta... Alla ligger ju någonstans i tanken. Det är därför det blir lite frågor, tror jag. Mm. Absolut.
själv vet jag inte vad C2 är för någonting, men det behövde jag inte veta till slut heller. Jag höll mig. Det är ju en sektor, va? Som man kan ha. Nej, alltså Adam, Torn, Bertil, parfrekvens, Cesar, frekvensen i flygplatsens område, så att säga. Aha. När det var stora flygplatser som då till exempel F9 med Torslanda och så vidare, och så fanns det då också en Cesar 2 helt enkelt. Va? Aha. Det är det hela. Så det är, man ropade upp dem först och sen så sa de kontakta kanske Cesar 1 och sen om man då skulle göra en parlandning så var det kanal Bertil de satt och pratade ner den på, så att säga. Okej. Okay. Ja. Men kärerna, nu är servern uppe. Okej. Okay. Ja, men då förstår jag. Men idag så kommer vi då att köra på kanalväljare och 9013 och 9007. Eventuellt ja. Något annat. Jag säger till om jag går in över Kutaisi. Ja. Säger jag skifta. Jag kommer säga till att ni ska förbereda 14 på basknappen. Ja. Ja. När vi ligger på kanal 1. Det är därför jag vill ha med kanal 1 till att in där. Då kan vi förbereda basknappen i lugn och ro. Ja. Tills jag svänger in med gruppen där. Ja. Så. Delträning flytt lördag heter det. Just det, fint. Mm. Nu ser jag den. Jag ser inte den ännu, men jag ska kanske en gång till då. Eller ska jag söka efter Nosig eller? Ja, ska du göra. Ja. Och så den 11. Tyvärr är det februari och inte maj. Nu ser jag den. Mm. Just det. Här är en jävla massa människor. Kör vi? Ja. Ingen, bara full tank, ingen extra tank, va, eller? Det är klart allting. Vi tar 100% bara. Så ni ska ha extra tank. Jag ska inte ha extra tank. Nej, just det, för du ska vara lätt på gasen här. EPR max 1,8, va? Det här är som kapten på, fast inte på Costa Concordia. Jag ska inte flyga hårdare än vad gruppen kan, har jag tänkt. Exakt. Jag har tänkt. Vem är Beard som är med oss då? Beard. Det är jag. Det är du, ja. Arvehäll. Nej, men sant. Det är lugnt. Vad trevligt. Ja. Ja, ni är modigt. Ni är tre nya modiga killar med oss idag. Så jag, som inte jag har sett i alla fall innan. Här har varit med för ett år. Jaha, men det är jag som inte har varit med. Det... Ja, jag har haft lite break här under sommaren. Ja, okej. Okay. Så det är jag som inte har varit med då. Då är du inte så modig. Jag tar tillbaka det. Ja, vi får se. Ja, vi får se. Ja. Precis. Vi får se. Du kanske är modig ändå. Jag hoppas det. Vi har ju en modig kille med oss i alla fall som är bevisat modig, och det är Uno. Han har flygit på riktigt sådana här grejer. Mm. 12 var vi där. Så tar Markström ladda staden. Ja, vi laddar staden. Och kanske CI vill att jag streamar då kanske. Häftigt med lite molnbas här med. Det är kul, va? Ja. Det blir lite verklighetssåget, tycker jag. Där. Så där är den. Och se till när du har laddat staven nu. Där, så. Jag har inte heller kommit igång så att jag kan... Där kom den.
Jag vet inte om ni har sagt något, men eftersom det är väldigt realistiskt det här så gjorde jag precis slå som ettan, i verkligheten. Alla samlades för pissvänden två. Innan vi skulle ut och flyga. Tre. Ja. Vi har sagt någonting. Vi har sagt det har gjort att vi har taskiga urinblås allihopa, så att säga. Det är för väldigt förutseende. Resten har vi fått ut av dåliga fulltimmer, så att det just det. Uno, säg till att laddat stav och tagit markström och allting. Ja, jag ska göra det. Nu tar jag ström här. Jag känner igen grabbarna här som kommer ut där. Läge 5 tycker jag som jag brukar ha. Ja. Då får ni bestämma själva hur ni vill göra. Om ni vill ändra 90-13 på 11-mål till 90-07 så är det okej. Men den får man växla manuellt till då eftersom B3 ligger mitt på banan på Sochi. Mm. Jag har lagt in 90-07 på 11-mål. Så lägger jag 90-13 här sen när vi startar därifrån. Ja, då gör vi om det där. Jag har mitt klart där jag har valt att, så jag växlar till 11-2 på Sochi där. Ja. Ja. Är det något, vilken startar vi idag? Är det 07 eller är det 25? 07. 07, ja. Startordning 1, 6, 2, 3, 4, 5. Ja. Vad sa ni att ni la på Elmer? 1907. Ja. Och så har vi det 1011 här, ja. Det blir bra. Måste man slå in 90-90 när det inte är krig också? Eller 90, ja, 90-99, ja, då laddar du staven, vet du. Då får du med dig alla dina brytpunkter. Ja, men det är ju schysst. Mm. Ja, det vill du göra. Gruppchefen har förberett alla stavar idag. Det är bra, va? Mycket bra. Ja, det är vi tacksam för. Nu är det sånt där som jävlas inte nian inte. Så. Har du staven i då? Har du satt i den? Ja, jag har satt i den en gång till nu. Ja, det var det som gör att den inte blinkar. Nu blinkar det. Perfekt. Shit, jag kan inte ha i den här voice-chatten. Kommer ni höras där också kanske? Ja, och under tiden nu, nå, ni kan ställa er en gruppväljare där. Den vänstra bredet på 10. Ja, vad bra. Bra chef vi har här. Ska vi bara se var vi har 10 någonstans. Det är så. Den drack 7 vad vi har. Skriver du på knäblock, Uno, eller hur gör du? Nej, jag har papper och penna jämte här. Planerat idag. Det är att vi kommer flyga över Kutaisi 94. Så kommer vi gå tillbaka på kanalen. Inga problem, vi kommer sköta allt. Och vi kommer flyga in över Tsukumi på 90.09. Så kommer det bli några basbyten. Så får vi se. Ja. Mm. Och ja, om det är något strul med SRS:en så behöver jag hjälpa någon och kommunicera i Discord. Vi ska vi stänga av mikrofonen i Discord när vi väl kör ut, eller? Det kan ni göra om ni vill, men ni måste ju vara beredd att kunna skrika till där om det är något strul. Om ni inte hänger med på frekvensen eller något, så hämtar vi. Då vi nyttjar Discord och hämtar tillbaka varandra. Ja. Ja. Eller vad tycker ni? Ja, alltså i verkligheten så hände det ju att man fick radiofel. Ja, det kommer att hända här också. Ja. Då hjälps vi åt. Discord måste vi ha med här nu. Är vi igång? Har ni startat motorerna då? Eller? Nej. Nej, tack. Nej. Ja, det står vi satt här i fönstret och det är väl väldigt bra. Ja. Mm. Och det står 13 basfärdiga fönstret. Ja, det gör det. 10 i den andra.
Och så 10 i den vänstra och 13 i den högra, va? Jajamän. Kan du bara göra en radio check sen på radion? Ja, perfekt. Gul 1 anmälan. Gul 2. 3. Och 4 då? 4. 5. 6. Fantastiskt. Alla hördes? Ja. Mm. Hopp. Ja, nu har vi Elias här, va? Mm. Vad sa ni? 10 på gruppselektorer? Ja, vänster. Det är ju fel, vet du, i några kärror här nu i och med att det är 4 grupper. Ja, det. Just det. Ja. Ja. Elias, har du tornet här nu eller? Ja, men är det någon som är inne på kanal Adam? Jajamän. Ja. Jag kan anmäla snart. Nej, men jag fattar inte varför. Jag får inte upp det här. Det ska ju vara 4,35. Ja. Ja. Vart sitter du? Sitter du i någon kärra eller sitter du? Nej, jag har den här external AWACS-mode. Men alltså jag har ju frekvensen och jag ser ju liksom... Kolla med Ponsan. Han kan... Low-tack du kör eller? Nej, jag gör inte det. För att jag för att jag har fått den att funka. Mm, med FD-kapen utan att ha en... Har jag glömt. Det enda jag har reservkärror också om det skulle behövas. Men ja, problemet med det är att då har jag bara en frekvens åt gången. Ja. Men du måste kunna köra low-tack nu, va? Ja, men jag ska prova. Jag ska kicka den igång. Har startat, tror jag. Vår TP85 är uppe nu på här. Inte om ni ser den. Ja, men det är någonting fel med Lotto ATC också. Alltså den går liksom inte igång längre. Det är någon uppdateringsgrej. För jag har alltså uppdaterat den, men det är precis som att den har inte check update. Där kommer ingenting. Vad gör vi då? Då får du fler gestalt. Du får köra som du gjorde på förr i tiden och köra med signalskott. Ja, precis. Grönt signalskott skott med alla. Vad gör vi då, Elias? Nej, jag får nog skippa det. Jag kan ingenting av Lotak. Du tar det med Ponsam i så fall. Ja, jag kollar med honom lite snabbt, men jag tror inte, som sagt, att Lotak funkar än. Av någon anledning så har den slutat funka sen 2.9. Jag ska bara försöka hitta honom. När har vi honom? Viktor Blå. Har SRS-en igång då? Är den uppdaterad? Ja. Ja, vänta, den är inte connectad inte till Lotac. Men det kanske är för jag inte har Lotac installerat. Då ska inte jag ha grön där, va? Eller är det något på servern där? Så ingen aning, men för det ska ju vara, det är ju bara vanliga NewSig. Mm. NewSig-servern liksom. Fattar inte. Superskunt. Jag kollar med Ponsan. Ja. Gruppen Victor 72 med 6 motorstart. Hörde ni det? Ja. Mm. Just det, och den... Ja,
har vi bestämt oss Victor 46 att alla... med 6 grupp taxar ut till holdingbana. Att vi ska stänga av den här Discord-historien. Ja, jag möter bara micken där så jag hör om ni ropar om ni säger något. Då. Jag stänger inte av först. Jag stänger av min mikrofon. Och från Victor 42, tornet är inte öppet än på grund av teknik. Ja, det uppfattas. Vi får se om det blir något torn eller inte i återkommen. Jag är kvar på Discord för det är sånt helst om jag behöver kliva in där för då ser jag inte. Ja, du kör VR också, eller? Ja. Ja. Jag la muta Discord på spacebar för den knappen är ju lätt att hitta. Ja, just det. Men nej, jag provar också stänga av mikrofonen där, men jag lyssnar. Ja, Victor 42 med 6 ställer upp bana 07. Victor 72 med 6, taxa till 07 i ordningen 1, 6, 2, 3 och 4, 5. Hey, what are you doing? Och Victor 42 startar 07 med full gas.
72-6, har du klart den frågan? 6-11. Släpper till den. 6-11. 72-5, är du klar? 72-5 är klar. Ja, gruppen 72 full gas, zon 2 om 3, 2, 1, 5. Gruppen 2 full gas, 1. Och gruppen 4 full gas, 3, 2, 1. Gruppen Bertil som ställer upp banan. Rörigt mot en sån mot en sån. Er på andra sidan, vill ni ställa upp? Vi kan hålla bakom här, ni behöver inte hela banan. Nej, dra då om du vill. Vi håller på att motorstarta här. Ja, det är klart. Det blir, ja, vi skulle ju starta 22 med nu, så det blir gott om tid emellan. Gruppen Bertil 7 följer oss. Tornet Victor 11 taxar ut banan 0. Tornet, gruppen Bertil 7 startar banan av. 3, 2, 1, tänd. Femma.
Kavle till tornet från Victor 72 med 6 på väg in över plats. Snart på något. Blå 1 anmälan. 2 3 4 6 5
172, skifta 14, Adam, skifta. Gulet anmäla. Gul 2. 3. 4. 5. 6. Skjuta i citonet, Victor 72 med 6, avser komma in med 0800 höjdhund. Nummer 26, höjdhundra. Victor 72 klarar vi till Taisi, skifta kanal 1, skifta. Vänta, mellan 2, 3, 4, 5, 6. Ja, gruppen blå 7 är med. Kanalen, kontroll.
ju rätt nu så att det är 9 på Mossvalja. Ja, röd 1 till blå 7. Vi ligger långsamt här så gå in och passera så vi får rätt landningsordning.
för vi ligger pissigt på för sig. Ja, rödhet ligger en bra bit bakom mig på väg. Och två rakt för att hitta kursen in där. Ja, det är klart. Vi ligger ganska långsamt, så jag tror det. Ja, gå in för det spelar ingen roll. Jag håller 0,55 ungefär. Härligt. Unit från 2. Q1. Okej, okay. Checka. Gruppen Q1, skifta 09, Adam, skifta. Q1, anmälan. 2. 3. 4. 5. Då är gruppen Victor 72 med 6 på väg in över bana Q-metonet, Victor 72 med 6, lämnar ursäkta kanal 1, skifta. Gul 1, anmälan. 2. 3. 4. 5. 6. Då är Victor 72 med 6 tillbaka på frekvensen. Hold on a second. Vi tappar 2 och 3.
jämna till formationen så får en vertikalfrekvensövergång. Kanal Adam. Sochi. Förbered 10 på basväljaren gruppet. Gulet skiftar 10 av dem. Två. Nej, gult 5. Fyra. Gult Alta, då har vi inte 72 på frekvensen och vi kommer in över bara 15. Lämnar vi data, skifta kanal 1. Gul 1 anmälan. 2. 5. 5. 4. Victor 72 med 4 lämnar. Då har vi långflankning klar där du.
1. Lätt förberedd basväljare på 07. Gruppen Bertil, lång fänk vänster. Tornet som skid till Bertil 7. Är tornet öppet på sorts? Negativ. Victor 72, vers 6. Vi gör en extra tur. Bertil 7 med 5. 330 graders kurs och avser svänga höger, bryta över bas höger, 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 inlanda bana 07, avstånd 17 km. Ja, tornet Victor 11 kommer med 6 på radial 150. Gruppen gul 1, vi landar som nummer 3, blivande sandrut. Okej, gruppen röd 1, bryter på 15 efter blåigt. Förlåt, bryter överflyttat. Victor 11, lång flankvänster, lång flankvänster. Gul 1, du har oss klockan 3 i samma höjd just nu.
Ja, du uppfattar att det går ut 270. Och vänta där. Är det någon som är på final som ser? Okej, vi är Rode, Kåsa Vasan. Gruppen Gula 1 anmälde kontakt. 2 har kontakt. Ligger något efter. Fem av kontakt ligger på vänster sida om mig, klockan 7. 6 av kontakt. Stocksetornet, Viktor 72 med 4, avstånd 25, avsikt landa. Och Viktor 42 med 6 taxar ut till holding bana 06. Viktor 11 på kort final, max. Röd 2-3, final och landningsklar. Viktor 72, avstånd 15.
gul 1. Gul 2, landningsklar. Ja, Victor 42 med 6, håller kort bana 06. Gul 6, landningsklar. Gul 5, landningsklar. Victor 42 med 6 ställer upp bana 06 för start. Hjulet lämnar bara. Och Victor 42 med 6 startar 06, full gas.
Request refueling. Request copy. Rearming. Copy. Ja, det är helt rätt uppfattat. Tornet Victor 11, tack, ser ut för startbana 06 med 6 liter. Gruppen Blå 7 med 5 taxar till bana 06 avser starta sist. Taxa lite långsamt samman. Request rearming. Copy. Gulet ställer upp bakom. Och då vill jag ha sexan som nummer två. Gul sex som nummer två.
Gul 1, full gas. Zon 2 om 3, 2, 1, tapp. Och gul 2, full gas. Zon 2. Gul 4, zon 2, 3, 2, 1, släpp. Gruppen blå 7 med 5 ställer upp på någon avsikt. Viktor 72 till samtliga, vi går direkt, samtliga går direkt 9013. 9013.
till samtliga. Ny färdplan. Styr 90-13 och landa. Bekräfta. 4. Hallå 1, 90-13 uppfattat. Gul 1 från gul. Röd 1 från gul 1.
gul 1, vi skiftar 09 Adam. 09 Adam. Gul 1, anmälan. Ja, gul. Gul 2. 3. 4. 5. Kupetornet. 6. Det ser så ut, va? Jag fick ett jättesnyggt fordon på det. Gul 1 till samtliga. Vi avbryter och styr direkt mot 95.
gul 1, vi skiftar kanal 1, skifta. Gul 1, anmälan. 2 3 4 5 6 Koblett i gul 1972 med 6 avstånden. Gul 1 till samtliga, vi avbryter övningen och styr mot 9013. Vi är färdplan, styr 9013. Bekräfta. Okej, rörighet går mot 9013. Skifta gul 1, 13 Adam, 13 Adam. Gul 1, anmälan. 2 4 5 Kobbel 1 i tornet och i vikta 72 med 6 avstånd 35. Gul 1, lång flank, väntar. Sex på plats. Rör ett långsamt vänster fram.
Viktor 11 kommer med 5 ifrån norr. Höger vagn. Kopplat till tornet och vi är Viktor 72 med 6. Avstånd 10. Avsikten landar om höger vagn. Gruppen blå 7 med 5 och sen landar sist och kommer in ytter höger varv efter den andra. Sist land. Fyra landningsklar. Gul 5 landningsklar. Gul 6 landningsklar. Gul 1 lämnar banan. Banan är fri. Nu är gruppen blå 7 med 5 avstånd 17 km. Avser bryta högervärv. Landningbanan 06. 07.
Röd 6 är lämnat banan. Landningsklar, svänger bas. Det var ju trevligt. Ja, det var jättebra. Det var lite för lång drivning där. Det var lite svårt att hinna med hela rutan. Men ja, det men det var nog åhöra. Det var många frågor, vi var många människor. Ja. Det tog lite tid där, det tog nästan 35 minuter. Ja, jag hade tänkt nästan 20 där, men det är inget. Det är ju alltid svårt att planera sånt. Jag vet det. Men det var jättefint. Ja, men jag hade det var inte sist. Det viktiga är att jag fått igång några nya också i ett pass med stick, så att det är ju jättebra. Skitkul, ja. Det är ju jättekul. Alla nere. 1, 2, 3, 4. Perfekt. Det var den sista där, ja. Jag tror det, ja. Var det sista där, ja. Jag tror det. En halvtimme av tiden är det. Ja, 21 stycken flygplan. Mm. Det går det så. Men vi får väl se om vi hinner. Vi kanske kan kolla start och landningarna idag. Så får väl vara en titt. Vi kan börja röra iväg sen.
kanske skulle skriva. Vi är nere allihop, ser du så. Ja, en Per-Olofsäng. Lasse, man har Victor loggar till sin diesel. Jag kan bara säga att diesel kan jag. Det är svårt att se vem som är där på. Ja, det är det faktiskt. Det har du en poäng. Jag vill jättegärna ha den. Ärligt, tack. Tack snälla. Tre blir du. Det blir en varje färg. Som jag har en t-shirt här. Trycker på kugghjulet här och sen redigera användarprofil. Det är väl där innan man byter. Ska man byta bra på vad eller ska man? Ja. Man tjatar hela tiden att man ska ändra sitt användare. När man går in i Discord. Ja, då är alla i ordningssalen. Ja, okej. Okay. Det är bara klicka och kå på den där. Vi kanske ska börja med er, Stig. Hur har det gått för er idag? Ni har gjort några pass, eller? Ja, jag tycker det gick skitfint. Jag hade egentligen bara ett problem och det var att däcken small vid landningen för många. Och det var ändå inte särskilt hög hastighet vid sättningen och väldigt mjuk sättning. Så att det är något skumt med den banan. Men annars är det ju kanon. Ja, starten. Ja, det var det jag tänkte. Visst de är det för hög fart vid starten kanske? Jajamensan, det är då de men jag roterar vid 310, är det för... Ja, det är för sent. 280 ska du börja rotera. 310 då riskerar du att du når... Ja, jag tänkte att det inte en punkt där det smäller. Ja. Nej, annars jättebra. Om ingen annan i gruppen har något att tillföra. Nej, jag tyckte det var skitkul. Jag tänkte så här... förlåt. Mm. Nej, ingenting. Det var bara jag som såg skitkul. Det var bra träning. Blöt på bra. Ni gjorde i alla fall 2 gånger 40 minuter, har förstått. Det är jättebra. I grupp. Vi har dratt över tiden lite grann. Så att jag tänkte att vi kan väl titta lite på starten och lite det där. Och sen så kan vi titta på bryterna på Sochi om vi vill. Så får väl vara en titta lite grann. På kammaren kanske. Jag hade tänkt att vi fick till och med avbryta rutten då. Då ska vi se. Är Sivets gäng som drar här då? Det här är fantastiskt tycker jag. Alla kärrar upp i luften på några sekunder. Ja, det är häftigt att säga det. Det var ju upplagt så blå ett första starttid, gul ett och röd ett.
släpper jag blå där lite. Tittar vi på gul. Undrar mer om det här lite. Jag kom efter det här. Mitt gasreklage krånglar så att jag kom ner på max släkt där. Den kommer jag kapp. Ja, den är, så har vi just det. Då är det Per-Olof, va? Det är ni som drar nu. Ja. Tappade en vid starten där. Jag vet inte om jag bröt för hårt. Kolla, min sväng är ju tajtare, ser du? Kände ni alla att i gruppen här med Per-Olof, kände ni att ni hade visuellt med ettan hela tiden, eller? Ja. Perfekt. Jag som är nummer två, det är jag som tappar där. Därför jag tappar honom, det är för att jag är ny med VR och har ganska vaga inställningar med mina... Med mitt grafikkort, så att jag har jättesvårt att hinna se. Så att... Ja, men det är förståeligt. För det upptäckte vi under resans färd, att jag har jättesvårt att hinna se dem. Så att, men det är mycket bättre än när jag körde bättre track IR. Så att vinst har hjälpt mig jättemycket med det där. Så att... Fick jag ställa hans gäng här då. Vill man gå in och titta lite mer i detalj så kan man göra det själv sen. Men jag tänkte att vi kan ändå titta lite på delmålen idag. Det här ser jättebra ut. Alla är ju liksom... Ja. Nej, inte jag det. Helt åt helvete. Vart är det då? Ja, jag vinglade till att komma upp i tag. För fort. Ja. Det gjorde jag en roll också. Så där, då tänkte jag att då... Om vi flyttar upp oss till Sochi och titta lite då. Nu har vi där. Jag ställer mig. Så. Så gör vi så här. Så. Vilka är det här? Det säger vi gäng, ja, just det. Den där är svår, eller? Det är lätt att komma för tätt, va? Ja, det blir så tätt. Ja, ja. Det är inget normalbryt heller, så. Vi ser vilka av er ner. Jag släpper där. Alla kom ner.
Nej, det var inga problem. Det var snyggt och prydligt. Per-Olof. Det är blå som kommer här. Det är Per-Olof, ja. Och sen kommer våran röda. Mm. Precis efter. Du tog ju ut något avstånd lite med din. Ja, vi gjorde en 360 borta. Ja. Jag såg att det blev lite trångt. Ja, så. Jag gjorde en 360 på banan, ja. Men det kanske inte skulle sagt. Ja, var det du som stod till höger när vi skulle komma ner? Det stod någon till höger. Nej, nej, det var någon. Det ska vi inte ha. Det var tvåan i blåa. Det här röda såg snyggt ut när vi stod på plattan där. Sen kommer det såg jättefint ut. Jag tänkte jag ska... Tanken med det här var jag skulle ställa mig i tornvyn på trackfilen, tänkte jag någon dag. När jag åkte hit och tittade lite. Kanske det är rätt det gick alltså, för jag fick snabbt syn på sista. Är det blå som landar nu? Det är blå som landar nu, ja. Så kunde jag liksom styra in på sista. Där. Klarar ni det där? Ja, det gjorde det. Är här nu såg din 360 där nere? Eller var det? Ja, den var rätt bra, va? Nej, jag hade ju punkat på alla däckarna, tror jag. Så det gled som en smörklick. Men alla är ju på banor, eller ju på... Ja, alla är ju i alla fall. Ja, men alla är på fältområdet här. Liksom. Det är inte så. Det är ju, kan det vara 4 kilometer eller något här emellan, kanske. Ja, det är bra att på 2. Så att alla ser ju banan i alla fall. Liksom. Det är ingen som är jättelångt. Sen är det riktigt bra. Jäkligt bra. Här fick jag göra en korrigering också. Men långflank är ju inte en önskedröm precis. Men... Var det fler i grupperna som small däcken då? Ja, vi hade nej, det var... 2 här också. Så att... Det var ni 4. Jag krockade in i Uno. Jag tänkte att ni bara 4. Nej. Ja. Det var lite kul när det hände det. För vi satt och diskuterade i vår grupp. För... Vi hade en öppen Discord om vi skulle tagit med 24 och skjutit ner Uno där. Jack bögen där i sommaren. Sen fick vi höra att ni flög på varandra. Så han... Ja. Jag tänkte ju också att vi skulle prova långflanken lite tidigare. Så det var väl där vi höll på med då, Winston, när vi ja. Höll på en omformering där samtidigt. Aha, jag tänkte vi testar den en gång. Vi ser hur alla backar och där då. Men... Det var lite kul. Ja. Men de tog varsin extra kärra här. Och sen var vi iväg igen. Men som sagt var, vi fick ju avbryta. Nu ska vi se hur alla. Det är inget Sive startar nu, va? Ja, ni gjorde ju en samlingssväng över fältet, va? Ja, precis. Ja, det stod ju i förutsättningen att vi skulle göra. Mm. Ja, det... Enligt order. Men ni samlade jättesnabbt där också. Ja, det var ett halvt varv så var det samlat. Det var skitduktiga det här gänget. Ja. Hur kändes Keynes kära då? Den får vi lämna in för omnitning eller hur är skrovet på den? Mm. Skicka in den på kemt fält. Ja. Mm, nu ska vi se. Ja. Och då är det Hilmedy. Vi ställde upp. Tvåa kanske var vi. Som... Ja just det. Ja. Vi tog ju länken då. Ni ställde upp i banan. Ja, det riktigt. Ja just det. Det är röd som startade. Mm. Vi gjorde också en sån här högersväng runt. Mm. På fältet sen. Men det blir så att i och med att vi hade gjort den där samlingen en gång tidigare så blir det snyggare andra gången här uppe. Mm. Det blir en viss inlärningskurva. Ja, just det. Sen tänkte jag att vi skulle ta ett nackskott på blå när de rullar på banan. De hann släppa bromsan innan vi kom så långt. Mm.
Han anar nog det här kanske stick där. Ja, kanske anar vad som var på gång. Ja. Mm. Och de han liksom... Ja, för här stack du ju iväg som fan, Per-Olof. Det gjorde jag säkert. Ja, för då... Vad var den där? Sökte jag hinna med. Ja. Ja, jag, grejen är att jag hade ju ingen extra dunk, va? Så att även om jag startade ju på EBK2, men i och med att jag inte hade någon motstånd nästan. Så där. Då flyttar vi ner oss till Kobolett igen. Ja, så ska vi se. Då är det Saves gäng som kommer här. Och här har vi samling från havet då. Eller? Ja, just det. Ja, den var ju lite lurig, kan jag hålla med om. Det var ju en match för detta om att hitta visuellt med banan där. Sen. Det där bra vi säger va? Jag hade nyken från det hållet. Vad sa du? Ja, nej. Ja. Jag tror vi gick runt om. Där sticker Save. Ja, banan in utan slut. Det var en liten kul grej när ni kom in där med gula. Vad är det då? Vi kom. Ja, det för jag, när du sa att vi skulle bryta det så valde jag bara att gå rakt på basen. Mm. Istället för att gå ut i havet här. Så att, ja, just det. Vi fick en liten kula, men det gick jäkligt smutt. Jag tyckte ni var snabba. Ni var snabba tillbaka tyckte jag. För att jag ropade nämligen på er innan, men jag tror att jag var på Gedauta-frekvensen då. Jag aktade upp till, vi låg med 08 in. För vi hade så mycket soppa så att då går vi rakt på fält. Så vi kommer från höger och du gick ut, kom ut från havet ju, med din grupp. Ja, vi gick ut där för att min flank får en motsväng här i. Men det har ju de gjort massa gånger förut, märkte jag ju. Så det var ju inga problem. Sen satt jag och tittade på er på vägen in, ska vi stämma så ni hinner liksom. Det här börjar de väl att gruppera det nästan lite sent då. Ja, det är klart där. Det är klart där. Den är klar. Men här vill man ju egentligen inte svänga. Jag känner att jag vill egentligen inte svänga vänsterflanken här. Mot flanken. Men det ser bra ut. För sen kommer vi uppifrån vänster rakt in härifrån. Där kommer det är vi som kommer upp. Och jag satt och kikade på er och försökte bedöma. Ska ni hinna bryta innan? Hur gick det? Ja, vi ska få se på det. Ni blandade in varannan i varvet eller? Nej, vi kommer efter det. Men jag kommer att passera banan. Och så den där fyrkantiga sjön som ni passerar där. Mm. Jag passerade, för ni bröt. Ja, så kom vi liksom ibland. Så jag bara fortsatte rakt fram i 2 kilometer. Och så sa vi går upp via den där fyrkantiga sjön. Mm. Och så hänger vi på sista kärran in i. Så att vi kommer att landa som i princip 12 flygplan efter varandra precis. Mm. Så det. Oh, ja. Så bryter han det. Men du säger, vi ligger ju långflank där. Så fortsätter jag bara ett tag innan jag börjar bryta. Så jag får koll på alla era. I sedvanlig ordning så är det rapport bildvis ifrån mig. Ni får gärna fylla på med egna bilder. Påminn om att vi har en bildtävling på gång också. Det kommer våra screenshots. Brytning och så går vi upp via den där fyrkantiga sjön där. Mm. Och så in på fel. Det kommer att stämma riktigt bra. Det tog stället ganska sent och sen går. Ja. Det blev lite improviserat. Mm. Men det var det ju då. Vi var ju tvungna att avbryta med för att vi hade inte ju passerat tiden här. Men nästan kommer en tid, nästan. Ju, blå kommer väl sist va? De kommer någonstans. Mm. Ja, men så det där stämde riktigt bra. Där kommer de.
Ja, titta. Mm, just det, kommer ner där, ja. Vad hände där, Joakim? Var då? Du bara sticker upp här. Du ser snart. Där. Där, hände, där gjorde du någonting. Ja, nej, jag missar någonting där. Så att jag tappar visualisering. Nej. Jag tror att jag får något lag där. För det tar ett tag innan jag börjar hitta och se igen. Mm. Jag löste den då. För där någonstans tror jag börjar se igen. Ja. Nej, för jag bara så sidan om att du bara försvann upp. Nej, det kan vara, jag gissar på att det är mitt kära Steam som gör någon typ av uppdateringsgrej, att jag tappar något lag där. För jag tappar typ all visualisering och det tar jättelång tid innan jag hittar vart ni är. Och där ser jag att jag går tillbaka en skarp bana in i Ironman. Jag kommer. Ja, jag kommer. Mm. Ja, det var ju en... Tänker inte hålla er kvar så länge till här med tanke på att vi dratt över en timme. Så att det var en annorlunda dag på kontoret. Vi får väl sopa ihop erfarenheterna. Och tacka allihopa för... Ja. Läggs den upp så man kan ladda ner den. Trackviewn och beskåda den. Ja, den gör det direkt. Så att jag postar det i Messenger-tråden där. Ja, det är en tråd på Nosics hemsida. Kan ni lägga den där också? Eller är det lite bilder också sen eller? Ja, de är redan upplagda. Så det är bara kolla. Var ligger de på? Nosics hemsida. Ah, okej. Okay. Vi ska se då. Mm. Ja, så de ligger på Nosics Facebook. Va? Ja, precis. Ja, det är på hemsida. Där ligger de. Jag tror att jag fick bild på alla grupper faktiskt. Ja, det var skitkul ikväll. Ja, det var det väl. Det var riktigt kul. Jag vet inte vem som har vilken position i grupperna. Så att jag skriver bara, jag vet att, alltså när jag vet vem som är gruppchef. Mm. Ja, nu har vi lite att titta på i alla fall. Och... Let me see that.